Resultat- och balansräkning. Tanken med ekonomisk uppföljning är inte att du ska bli en bokförare. Men för att se vad du tjänar pengar på, vilka varor och tjänster som går bra, behöver du kunna läsa och förstå företagets siffror, budget och utfall. Det kan också visa sig att vissa varor eller tjänster går sämre och då behöver du fundera på en annan prissättning eller om du ska fortsätta att sälja varan eller tjänsten. Även din omgivning som bank och leverantörer förväntar sig att du har koll på din ekonomi för att de ska kunna göra affärer med dig som företagare. Många företagare anlitar en bokföringsbyrå till hjälp, men initialt måste du ha kontroll själv innan du lägger ut bokföringen till en byrå. Kom ihåg att det alltid är du som företagare som är ansvarig för din redovisning. Vi ska nu titta på resultat- och balansräkning som är ett företags viktigaste rapporter. Tillsammans ger de en inblick i företagets ekonomiska status. Du behöver förstå vad de innehåller och kunna tyda siffrorna. Vi börjar med att titta på resultaträkningen. Resultaträkningen visar de intäkter och kostnader som verksamheten har genererat under en viss period. Rapporten är en intressant vägvisare eftersom den visar hur resultatet har uppkommit. I det dagliga arbetet är det resultaträkningen som är den mest använda rapporten eftersom den visar hur företaget går just nu. Vi har valt att visa resultaträkningen i färger och staplar som ger en snabbare överblicksbild än traditionella rapporter i siffror. Resultaträkningens uppställning innehåller en kostnadssida och en intäktssida. På kostnadssidan hittar du till exempel varuinköp och produktionskostnader, lokalkostnader och försäkringskostnader. Här finns även personalkostnader som löner och sociala avgifter. Andra kostnader är avskrivningar, finansiella kostnader och skatt. Vi ska titta på skillnaden mellan rörliga och fasta kostnader. En rörlig kostnad är en kostnad som varierar med ändrad verksamhetsvolym. Det kan vara kostnader för exempelvis materialinköp och resor. Fasta kostnader påverkas däremot inte av förändrad verksamhetsvolym på kort sikt. Det kan vara lokalhyra, ränta, försäkringar och personalkostnader som ska betalas oavsett hur många enheter eller timmar som säljs. Fundera på vad du har eller kommer att ha som rörliga och fasta kostnader. Vi går vidare till balansräkningen som visar företagets tillgångar och skulder vid en speciell tidpunkt. Det vill säga en ögonblicksbild över det ekonomiska läget. Balansräkningen visar hur stort det egna kapitalet är, det vill säga skillnaden mellan tillgångar och skulder. Du kan tänka så här. Tillgångarna talar om var pengarna finns i företaget. Skulderna talar om varifrån pengarna kommer. Vi har även här valt att visa balansräkningen i färger och staplar istället för en traditionell rapport i bara siffror. Under tillgångar hittar du anläggningstillgångar. Detta betyder tillgångar som beräknas finnas kvar i företaget längre än ett år. Exempel på anläggningstillgång är hyresrätt, aktier, patent, inventarier, maskiner, byggnader och mark. Tillgångar som löpande förbrukas inom ett år kallas för omsättningstillgångar. Exempel på omsättningstillgångar är varulager, kundfordringar, kassa och bank. Under eget kapital och skulder hittar du det egna kapitalet, det vill säga aktiekapitalet och fritt eget kapital, som består av årets vinst och vinster från tidigare år. Och precis som det låter är en kortfristig skuld en skuld som ska betalas på kort sikt, inom ett år. Exempel på kortfristiga skulder är skatteskulder och moms. En långfristig skuld kan till exempel vara ett banklån. Vi ska stanna kvar lite vid det egna kapitalet och berätta varför det är så viktigt. När du startar ett aktiebolag så satsar du egna pengar och medel i företaget. Idag är lägsta insatsen 50 000 kronor. I aktiebolag skiljer man på bundet och fritt eget kapital. Det bundna kapitalet måste användas i företaget och får därmed inte delas ut. Eget kapital definieras som skillnaden mellan tillgångar och skulder och kallas även för ägarkapital.
Det egna kapitalet visar den långsiktiga överlevnadsförmågan. I ett nystartat företag har man ofta mycket kostnader i början samtidigt som det kan ta tid innan man får några intäkter. Då är risken stor att verksamheten går med förlust och det minskar det egna kapitalet. Som företagare är det viktigt att ha koll på företagets kostnader så att du inte förbrukar det egna kapitalet. Reglerna i aktiebolagslagen kapitel 25 säger att när det finns skäl att anta att det egna kapitalet understiger hälften av det registrerade aktiekapitalet måste styrelsen snarast upprätta en kontrollbalansräkning. Ett förbrukat eget kapital kan inträffa när verksamheten har haft större kostnader än intäkter och är ett så kallat negativt resultat. Det innebär att styrelsen måste kalla till extra bolagsstämma för att besluta om företaget ska försöka återställa hela det registrerade aktiekapitalet eller om det ska likvideras. Det är viktigt att styrelsen har skött företagets ekonomi efter bästa förmåga så att de inte blir personligt ansvariga för företagets skulder.